Dear people, idag har jag på mig min tjocka Xerxes-länk och medaljhänge i. För jag tycker att det är, man är verkligen klädd. Man kan ha på sig vad som helst, jogging suit, kontorskläder, man kan ha en tjusig sommarklänning, långklänning, cocktailklänning. Och den här armlänken är liksom ett. Den här är inte heller fel. En oval med kulor. Och sen, ja, den är med mig 24 timmar om dygnet. Och det är gratitudine, den här tunna, tunna, fina länken. Idag har jag två ringar. Och det var allt.